Dungeon Master! Tjena, Swedak här. Retro gaming var det väldigt länge sedan jag körde. Varför det inte har blivit av, det har jag inget svar på. Men tiden har försvunnit ifrån mig. Jag tänkte testa det här Dungeon Master. Jag hann inte klicka, han gjorde det själv. Fearon, arise from your enchanted slumber and heed the words of your master, the Grey Lord. Fuck you. Jag orkar inte läsa vad han pratar om faktiskt. Push start, så då gör vi det. Jag kan inte loada, för jag har inte spelat innan. Dungeon Master, jag tyckte det lät som något av de här klassiska... Yes! De här spelen älskade jag när jag var liten. Jag hoppas att ljudet från spelet inte är för högt. Jag vet att jag har haft problem med det tidigare. Jag spelar in på 10% bara. Jag hoppas att det räcker. Micken är långt borta här. Okej, då är det... Behöver jag klicka någonting eller vad... Jag hör någonting. Vilket gudomligt spel. Jag klickar, då rör jag på den. Och sen kan jag inte... Eller vad fan är du med? Så här gör jag nu, ja. Kan jag svänga in där? Nej, jag... Oj! Ah! Han är inte så snabb. Där är en vägg. I don't want to look at the vägg. Rakt fram. Och sen snurrar vi. Och då är det ingenting. Aha, det är så här det fungerar. Och ni sitter nu och undrar, vad fan är det för jävla skitspel som Swedak spelar? Jag kan säga att... Innan Skyrim höll jag på att säga, men... Det är något klägg på väggen. Kan vi titta på den? Vad är det för klägg? Kan vi göra någonting här? Nej. RPGs och sådant är vad de är idag med liksom vad heter det? Fan, jag hittar ingenting. Elder Scrolls och allt det där. Så var det så här man körde, men just nu ser jag ju ingenting. Vad är detta? Åh, The Hall of Champions hittar jag. Det är väl här vi ska då kanske välja karaktär. Ja! Jag har inte spelat detta på så många år nu. Jag känner igen det lite. Vad händer här till exempel? Det här är en... Resurrect. Tack. Recarnate. Texten var ju lite misslyckad. Får jag lov att säga. Jag vet inte vad han är för någon. Han har svärd i alla fall. Så att han kan fightas. Han ser ut som någon ninja. Vad ska vi välja för någon gubbe? Jag vill ha någon bastant snubbe. Ska vi se här. Om jag snurrar ut. Här har vi någon. Han ser ju ut att vara någon sån här soldat. Eller något sånt kanske. Vi får se någon riddare. Han har rustning i alla fall. Och en torch. Vad fan har du tänkt att slåss med? Den andra hade ju svärd i alla fall. Varför har han inget... Där. Varför har han inget vapen? Det är ju elakt. Jag kommer ihåg första gången jag körde detta och... Jag... Fattar ingenting. Jag tror jag tog första gubben. Den här är en trollkarl. Då vill jag inte vara en jävla wizard. Dör garanterat direkt. Här borde ju finnas... Oh, en brud. Här borde ju finnas någon som är riktigt jävla bra och lätt att hitta. Hon kanske är någon slags helare eller något sånt. För hon har inte heller några vapen. Det står ju inte vad de är. Och som sagt, jag är ledsen att jag håller på 10%. Men jag tror att det är ganska högt ändå. Jag vet inte. Har vi kollat här? Se. Ja, jävla mycket som helst att undersöka. Oh, jävla. Våldsam. Fet klubba. Ingen armor alls. Men gött med health. Nej, men vi tar väl och väcker honom. Jag visste jag vad dum jag är. Man kan väl... Oh, där är han. Man kan välja flera stycken. Vi går hit. Jag hade velat ta den här... Oh, vad är hon? Det är också en tjej. Ninja! Resurrecto! See! You're very good to help us with... Jäklar, vad är han för någon? Okej, okay, vi resurrectar han också. Och sen får vi ha en till. Jag hade behövt en magiker då. Oj, jag behöver snurra runda. Är det någonting med den vägen? Nej. Men där är i alla fall... Så är det.
Vad är hon? För garanterat en amazon. Oh! Jag vet inte vad jag råkar göra. Är det någon som anfaller oss? Men vänta, vad fan? Hon här såg ju någorlunda mäktig ut. Nej, men vänta, jag har ju 4. Hur fick jag det? Råkar jag resurrekta någon utan att... Okej, nej, det var hon som... Det lät som det var någon som anföll oss innan. Så, vi går och kollar den här. Aj! Jag har det när jag går in i väggen. han vet inte fan vad han är. Nej, jag får ta den här bruden då. Jag kan säga att jag börjar reta mig på musiken redan till och med. Vad är det här som är på väggen där? Kan vi dra den? Pick, pick. Nej, ingen hemlig item. Okej, den här tjejen borde ju vara... Var var det vi hittade henne? Det borde vara någonstans här, va? Nej, vad är det för en liten dvärg? Ingen aning vad han är för någon, men vi tar honom. Eller henne. Tiggy, det är nog en hon. Då har jag valt ut mina heroes nu. Do you wanna be a hero, baby? Då ska vi helt enkelt göra så att vi ska leta upp var vi går ut. Här har vi valt en. Okej. Okay. Jag tror att det är så, ja. Vi ställde oss på den. Och nu börjar spelet. Det här är någonting, ett spel som jag verkligen älskade. Så måste man göra... Apple? Har vi tagit den eller ska vi... Hur gör jag med äpplet? Jag vill ha den i... jag kan byta plats på dem. Jag vet inte riktigt hur fan jag tar äpplet. Har jag tagit det eller... Vad är detta? Oj, där la jag äpplet. Vad fan, jag behöver ju den för att hela mig ju. Tänk och det är Apple då. Ta äpplet. Move mode. Så jag kan göra så att jag kan... jättebra. Woo! Här fanns en sån också. Aj, fan, det var inte meningen. Jag vill inte ha move mode. Så. Hur gör jag med äppel, peppel, pyron, paron? Här är ju såna bara. Det här är bara byta plats på dem och så. Nej, jag får väl helt enkelt hålla i äppeljäklen då. Nej. Jag skulle inte göra så. Vi fortsätter rakt fram här. Jag ska battla ett monster också. Som vi ska. Här är också saker som jag behöver. Men... Vatten. Hur tar jag saker för förbannade jäkla... Detta, där lyfter ju upp han. Någonting här. Vad är detta? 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 Ge jag den till... Vänta. Tiggy, ta den. Ta den, Tiggy. Okej, du har en... Jag satte den i din tomma hand. Gjorde jag. Och i din tomma hand. Jag har ingen alls aning om vad det här är eller gör eller någonting, men... där är en trappa ner, så att då gissar jag att där inne kan det gå... här mer saker. Kan det gå käpprakt åt helvete? Är det någon mer som har en tom hand? Hur läser jag scrolls och så? Jag vet inte. Jag har liksom provat... Nu! Nu ska vi se här. Kan jag... byta. Det var rätt smidigt man kunde byta så. Men du ska ju inte ha de här i händerna då. Ja, skit. Fan, vart kom vattnet ifrån nu? Vad gör så här? Så. Vi får gå ner i källaren och se en vid. Ni tycker säkert att det här är jättetråkigt. Men detta är spelhistoria. Är det? Dungeon Master, det var ett av de absolut... Oh, är det här vad jag tror det? Fackla bara, eller? Ja, men det är bra att ha en fackla. Du får en fackla. Dungeon Master, det är ett av de första spelen på sin tid som ser ut så här. Oh, jag hör saker. Vi får se om vi hittar något monster eller någonting så att vi kan dra igång det här. Vet du vad? Du kan ha 2 stycken. Klubba ordentligt.
Så. Monster. Ja, drar vi igång då. Jag kommer inte ihåg någonting, det är som är det värsta. Det är en massa skatter! Kom igen, spöa han. Vad gör jag? På han. Ah, han ser oss. På han då. Är det... Jaha, okej, okay, jag klickar på de här. Bash. Och sen den. Throw. Och den. Swing. Can't reach. Nej, de ska ju vara längst fram ju. Är det den? Och den? Som ska byta plats. Och den då? Va? Kom. Lugna ner den nu, lugna ner den nu. Den. Hur byter jag plats på de här? Basha. Och den här. Oh! Kick, punch, it's all in. Parappa the rapper. Nej men vadå can't reach? Vad fan, kick. Varför kan ingen av dem reacha? Tiggy, trolla, trolla. Au, det går inte så bra för mina gubbar här. Bash. Man ser inte hans liv heller, det är lite... Vilka är det som ska byta plats egentligen? Är det den och den eller? Jag har ingen aning om vem som är... Nej. Gul. Gul vill jag ha fram. Så, nu är gul längre fram. Vi tar en Warcry först. Ja, men vad fan. Kick. Så ja, nu. Bash. Woo! Och tar vi tillbaka de här. Det var du som hade dem, va? Och sen har vi någon. Nej, jag får gå längre fram kanske. Så. Ooh, man känner mat, men jag vill se vad det är. Vad händer då? Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah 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 yeah! Då får den får ha den. Ja, nej, det var allt. Tänkte bara göra ett kort litet för att visa lite hur spelen såg ut. Jag kommer nog köra det här tag till nu. Fast jag har tvättstugan väldigt snart. Jag tror inte maten och sådant för jag kommer inte spela så länge. Men så här såg spelen ut. Igen, fan vad jag tar skada. Så här kunde spelen se ut för det här Dungeon Master. Alla de här Dungeon Crawler-spelen. De var så extremt populära och jag kan säga det att alla spel där man är i grottor och gruvor och sådant och springer omkring. Där ska vi hitta en nyckel. Vi har en nyckel här ju. Golden key. Så. Alla spel där man springer omkring i sådana här grottor och håller på. Det är typ hyllning till framförallt Dungeon Master, till de här gamla. Vi har ju Diablo-serien och allting. Det är ju en del grottor och sådant i dem. Men det är liksom, allting är, de är baserade på det här spelet. Nu är ju kanske det här, nu är det inte lika mycket action eftersom det inte är... eftersom... jag tror att den står där för att de vill att man ska titta på den. Den här. Vad händer om vi... Ingenting. Lion. De är liksom baserade på detta. Det mesta. Jaha, här behöver jag en jävla massa nycklar för att komma igenom. Jag behöver hela. Au! Här hade vi en nyckel. Så, tar vi den. Fick jag den? Okej, ja. Ska vi se om den fungerar. Oh, vad det är skumma. Det här var, när man var liten och spelade de här. Nu är ni ju vana med helt andra typer av spel. Men när man var liten och körde sånt här, det var ju så spännande så att ni fattar inte. Okej, det är också låst. Ja, skitsam. Jo, det var så, man var helt inne i spelen och det var riktigt så här. Men i alla fall, det var allt för min retro gaming torsdag. Först ut, nu ska jag komma ihåg att få upp dem varje torsdag också. Ta ett lugnt, ta ett hårdrock. Det var ju fjantigare än vanligt.